Persson här och det är bara några dagar kvar till december börjar. Med andra ord är det bara några dagar kvar till jul. Och det innebär ju ofta att vi har en julkalender av något slag. Och jag tänkte i år att vi ska göra något lite speciellt. Vi ska göra golfarnas julkalender. Vilket egentligen innebär att vi ger golfarna någonting som golfarna behöver, eller hur? Yes. Och det innebär att vi kommer varje dag under december fram till och med julafton släppa en ny rörelse eller en serie rörelser som handlar om helt enkelt få kroppen att röra sig, funka bättre, prestera bättre och förhoppningsvis det långa loppet också hjälpa dig med din golf. Så det här är verkligen inriktat på golffitness och förbättra kroppen för att på sin tur kunna hjälpa oss att förbättra golfspelet framåt. För att kunna göra det här på absolut bästa sätt och också kunna ha en bra diskussion kring det så kommer vi hålla den här julkalendern till Facebookgruppen Golf Fitness Sverige som du hittar på Facebook. Du kan klicka här för att hitta länken direkt dit eller så har jag den länkad här under. Bli medlem där och du kommer få ett nytt avsnitt varje dag med en ny rörelse där Anna här tar igenom ja, allt mellan himmel och jord som kan göra oss till bättre golfspelare helt enkelt. Tanken är att det ska vara lite av allt. Ja, det kommer vara en härlig blandning av allt möjligt. Så ett avsnitt varje dag hela vägen fram till jul, lite rörelse varje dag hela vägen fram till jul eller mycket rörelse hela vägen fram till jul. Med målet att sätta lite ny rutin och också ge kroppen det bästa den behöver för att utvecklas framåt. Du hittar oss på Golf Fitness Sverige på Facebook och som sagt ett avsnitt varje dag hela vägen fram till jul. Det blir en rätt bra träning det. Det kommer bli riktigt bra. Utöver golfarnas julkalender kommer det också komma någonting liknande julkalender kanske. Mm. Här på YouTube-kanalen. Också där en video om dagen med en minst sagt helt annan inriktning. Håll utkik efter den. Så golfarnas julkalender, golffitness för dig som utmanar dig för lite rörelse varje dag hela vägen fram till jul. Gå in i Golffitness Sverige-gruppen på Facebook och ta del av den. Och håll utkik efter den kanske liknande julkalender som kommer här på YouTube. Med kanske start 1 december, vem vet. Lite hemligt fortfarande. Vi vet vad som ligger till. Kör hårt.